Tillbaka igen, Gymägarnas podcast. Tjena Olof. Tjena Niklas. Läget idag? Ja, det är grymt. Ja. Du åker lite tåg idag. Jajamensan. Mm. Ner till Sveriges tredje största stad. Mm. Vilket väder. Mm. Ja, vi gick igenom stan innan. Så var det ju i princip så att vi gick igenom alla fyra årstiderna. Det gick snabbt. Snö, hagel, regn, sol. Ja, förbannat bra väder. Ja. Så dagens ämne, hur mycket tränar du under pass? Mm. Det här är någonting som jag har tänkt på ganska länge, det här ämnet. Innan vi ens visste att vi skulle göra en podcast så har jag funderat på detta. Och lite kom det sig utav när jag satt på gymmet någon dag. Och så bara satt jag och spanade, tittade så här på de olika lyftarna och de liksom som var på gymmet och tränade. Så började jag sikta in mig på någon så bara... Undrar hur mycket den här personen egentligen tränar när hen är här. Och det blev ju inte så jävla mycket. Så jag satt och tajmade då tiden som personen faktiskt lyfte i någonting. När det skedde liksom en... Ja. Det bedrevs träning och inte bara sättvila och snack och sånt här då va. Ja. Så jag tänkte vi ska götta in oss lite i det här ämnet. Och... klura lite på fördelar och nackdelar med att köra längre eller kortare pass. Så att, men vi tar den första punkten där, Olof, om du vill läsa upp den här. Ja, vilken typ av träning pratar vi om då? Mm. Det är viktigt att definiera, så vi vet. Ja. Eftersom ni lyssnar på denna podcasten så fattar ni också att vi pratar om skivstångsträning. Förvisso, men vi tänker kanske lite mer traditionellt. Styrketräning, styrkelyft. Ja, i huvudsak. Böj, bänk, mark och så vidare. Mm. Och lite assistans. Ja, precis. Så att när vi kort har ringat in att det då är styrkelyftsträning som vi pratar om. Varför blir detta intressant att titta på? Ja, men dels så är det ju fantastiskt att se hur lite man kan få gjort på så lång tid. Mm. Det är intressant i sig. Sen att det också ger resultat med ganska lite träning. Det talar ju för att det är effektivt. Träningsform. Mm. Man hade förmodligen kunnat vila mindre, kommer man ganska snabbt fram till också. Mm. Och sen så blir det väldigt uppenbart varför styrketräning inte är konditionsträning. Mm. Stora skillnaden där liksom. Den tycker jag, den kommer man fram till ganska snabbt. Mm. Du får utveckla det, Olof. Ja, men när jag kollar lite när folk tränar så ett set tar ungefär 20 sekunder. Beror på lite grann, men någonstans där. Mm. Vilket följs av ungefär 5 minuters vila. Mm. De här 5 minuterna, det är inte det. Man kanske sitter still, man kanske pratar, man kanske dricker vatten, man kanske pillar på mobilen. Men sen efter 3-4 minuter så är det dags för nästa set. Och då är det dags att ta sig i position och racka ut. Så innan du egentligen lyfter någon vikt igen så har det i regel gått ungefär 5 minuter. Mm. Det är bara från våra egna observationer här. Men jag kan tänka mig att liksom, då kollar vi ändå inte på en person som bara pratar. Som pratar massa och bara hänger runt. Du är liksom så här, för 3 timmar eller något. Mm. Så här, men så man tränar en timme när man får 5 minuter effektiv träning. Mm. På den tiden. Det är liksom, det är ganska lite. Ja, det är väldigt, väldigt lite. Och det är ju inte ovanligt att man ser att de är där i ungefär de här 3 timmarna som du pratar om. Va? Det kan vara ännu värre, det kan vara lite mindre. Men det är mellan 2-3 timmar. 15 set ja. Har man gjort då. Nu räknar vi inte uppvärmningssätt och sånt. Det kanske går lite fortare då. Mm. Samtidigt uppvärmningen är ofta liksom ett eget litet block. Mm. På en kvart, 20. Mm. Minuter i alla fall. Så det är ganska mycket tid och riktigt så mycket tid behöver man kanske inte vila. Nej, och det blir ganska enkelt att slå hål på det konceptet just för att vi har ju testat detta nu i några år också. Vi tränar ju folk och nu vet jag inte riktigt vilken attityd du har, men de klienterna som jag har är ju ganska snabbt på att observera själva att fan vad jag vilar lite. Det är ganska bra tempo. Men sakerna blir gjorda i alla fall. Ja, alltså det beror på lite... När man coachar så blir det ju lite prat emellan och sådär. Men när man liksom ska ta igenom någon, genom ett pass liksom. När man väl har koll på bitarna. Mm. Det ska ju vara ganska bra tempo. Mm. Det lönar sig inte att sitta still. Det är bättre att göra det sen. Mm.
och vara social och prata efter du är färdig. Mm. Så det där liksom, om man tänker en minut, och sen tar det i regel en minut att krångla sig in i övningen också, så är egentligen en minut liksom inte, det är inget dåligt riktmärke. Nej, det är inte det. Jag tror jag skulle hamna där om jag skulle slå ut det, så skulle jag landa på 1 till 2 minuter. Men sen, det är alltså klart, mer än 2 minuter är nog ganska onödigt, ja. I och med att det tar tid att komma i position. Mm. Sen kan man ju då titta också på att är man uppe på väldigt tunga vikter, alltså hög intensitet, då är det klart att då kanske du får skarva upp det lite grann, va? Men det är ju, då är vi nästan uppe på maxningar och så vidare. Vi pratar de här 3 till 5 minuterna. Inte skarvas upp, det är mer en psykologisk grej i så fall. Mm. Det är prestationsmässigt så är man ju, det går ganska fort att återhämta sig. Precis. Ja. Nej, men jag tycker att det här ämnet blir ju aktuellt också för vad blir skillnad om man skulle varit snabbare? Där kan vi liksom. Så hade vi haft bara 2 minuter. Då tar ju 3 övningar 7 minuter istället för 16. Mm. Skippa halva tiden. Mm. Det är liksom, det beror på, man kanske tycker det är jättekul att vara på gymmet. Det kan vara ganska kul att vara hemma också. Ja, det kan vara ganska kul att vara hemma också, eller vad man nu håller på med. Ja, vad man nu håller på med, man är liksom bara lite effektivare. Ja, och sen har man också det här, alltså, att upprätthålla ett mentalt fokus. Ja, för du befinner dig också, du pratar ju kanske att det kan skilja mellan olika gymmar, men det är musik igång, det bullrar, det skramlar, ventilation igång, alltså allt det här. Ja, massa andra människor. Ja, precis. Va? Så att du blir ju mentalt utmattad av att bara vara i lokalen. Ja. Så att ska du vara där i 3 timmar, det man också ser när man tittar på liksom kvaliteten ut med passet, det blir långsammare och långsammare och kvaliteten går ofta ner. Ja. Händer inte jättemycket den sista timmen överhuvudtaget. Det blir liksom sämre och sämre. Ja, ja, men det är logiskt. Det är det ju. Om vi skulle titta på träningseffekten utöver det, alltså av själva styrketräningen och lyftandet i sig, hur skulle du säga att det påverkar där? Ja, men det är bättre att ha ett högre tempo. Mm. Det ger ju mer effekt liksom. Mm. Varför? Ja. Du kommer in i en bättre fokus. Du kommer liksom få allting gjort snabbare. Du kommer liksom driva bättre kondition om ett annat. Sen konditionen vi kanske inte, men work capacity. Ja, det här conditioning och det de pratar om mycket, amerikanerna, att ett högre tempo genom hela passet kommer driva den effekten. Sen ser vi också liksom att när du är där i de här 3 timmarna, du återhämtar ju liksom inte dig under de 3 timmarna. Så genom att dra ner det till 1,5 timme så får du egentligen 1,5 timmes längre återhämtning. Om du då tränar 4 gånger i veckan, ja, då är det ju 6 timmars längre återhämtningstid du har. Mm. Då du inte är och liksom, ja, men försöker få energin att räcka till den där sista sorgliga sätten. Om man får dem i bättre tempo, så där tror jag det finns en vinst. Det blir mer tid till återhämtning, och återhämtning kan bestå av att äta till exempel. Och så vidare. Det är nog mycket. Ja, men du kan slippa det dåliga beslutet att ta en pizza efter träningen för du orkar laga mat. How about that? Ja, men jag gillar också det, alltså den känslan av att, alltså, man får upp pulsen lite grann. Att det inte blir det här slöa hela tiden. Sen, det är klart att nu är det ju, om man tittar på hur många styrkelyftare till exempel och tränar, så är det ju, de flesta tränar ju så här. Och de blir ju väldigt duktiga på det de gör. Så om vi ska titta på den delen, nu sitter vi liksom här och på något sätt och kritiserar sättet som styrkelyftaren då generellt sett håller på med. Varför gör vi det? Om de nu blir så fantastiskt bra av det. Så borde man ju kunna bli bättre. Exakt, och det är dit vi ska komma. Ja. För om du inte testar olika saker och jämför med andra parametrar, så kommer du aldrig se om det blir bättre eller sämre effekt. Då kommer du bara hålla på med någonting och hoppa upp det där gamla som alla hållit på med hela tiden. Det här ifrågasättandet försvinner lite grann. Ja, precis. Alltså, det är också det att det måste ju vara lättare att träna hårdare under en kortare tid. Mm. Än hårdare under en längre tid. Mm.
det blir också en grej som liksom, ifall du tänker efter så blir det väldigt uppenbart att att hålla liksom, att ta i mer, det borde funka bättre under en halvtimme än vad det funkar under 45 minuter. Det borde funka bättre under 45 minuter än vad det gör en timme. Mm. Och så vidare och så vidare. Mm. Så det säger sig självt lite grann att du vilar inte upp dig under ett pass direkt. Nej. Så mer fokus och mindre bibblande på passet. Ja, man ska gå in och göra det du ska och sen är det klart att kommer du lite innan och går lite efter, och du pratade väl lite om innan här med CrossFit konceptet till och med, ja. Att där får man ju under det här 45 minuters passet eller vad det nu kan vara, ibland upp mot en timme, ibland ner mot en halvtimme, men där är det ett litet intro, men sen så köttar de på, ja. Och så gör de sitt pass, sen kan de glida kvar lite efter och snacka med dem de vill och så vidare då, i alla fall om du vill ha det här sociala också, ja. Men alltså det är ju ett effektivt sätt att träna. Och det som och det man ser också där är ju liksom att alltså det är ju rätt förbränningssnällt också om man tittar på den aspekten då, så den här klassiska styrketräningen, den här långsamma lite såsiga om man vill ha sån. Förbränning i stort sett ingenting. Nej. Om du har rört en kvart på tre timmar eller fem minuter på en timme. Mm. Det är liksom, jämför det med att gå. Du går ju ifrån det där ganska fort. Ja. För du kan gå eller jogga liksom infinit. Mm. Sen att det mesta som har med att liksom komma från form och så här, alltså att det sker i köket är en annan diskussion och det kan vi ha en annan gång. Men om man bara tittar på träningen och den effekten du får av det, om man tänker på förbränning och så vidare då, så ser man ju snabbt att kardiovaskulärt, tränar hjärtat, lungor och så vidare. Det är också, man får inte det av den sortens träning. Sen har man kunnat tänka, man hade det här passet då tagit en timme och en kvart till exempel, eller man bränt av på en timme, då hade du haft tid att träna en gång till den dagen. Det kanske man skulle göra på förmiddagen istället för direkt efter det, sådär. Men då har du helt plötsligt haft tid med konditionsträning, eller tid med stretchingen eller vad det nu är du behöver göra som du inte eller hem och laga mat istället för att skynda iväg till donken eller vad det nu är liksom. För det finns ju faktiskt ett liv utanför gymmet också, även om man brinner för och lever för träning, så ska man ju inte försumma den biten. Varför blir du liksom personifierad med din träning också, så kan man få andra problem om man får skador och så vidare om du kan träna. Så att det är viktigt också att hålla balans, mellan träningen och resten av bitarna, det ska familj och jobb eller vad fan det är liksom. Ja, det är en helt grej till. Då får balans får ju ta i absolut. Jag tänker vi ska få med den sista här också då, va? För nu har vi ändå berört det här med gruppträning då. Men att träna med en PT kan ju också vara ett sätt att jämföra. Nu kan ju ett coachat pass innebära att alltså man står och förklarar om det är ett teknikpass och så, men när du kör ett faktiskt träningspass så kan ju faktiskt coachen hjälpa till och få och det tycker jag man lägger ändå en hel del fokus på med de klienterna man har som har gått igenom screeningprocessen och så här och in i själva schemat när man kör de passen, att nu kör vi, kom igen, på det igen. Det blir en del sånt, va? Jo, så man fattar. Precis. Så att jag tror också att en anledning till att vi pratar om hela det här ämnet, det är ju också att när det syns utåt på Instagram eller Facebook och så vidare, de här olika profilerna och lyftarna berättar om sin träning, om det där står eller framgår att ett pass är en 3-4 timmar långt. Ja. För någon som sitter hemma och är sugen på att komma igång och träna liksom, och säger, nu ska jag fan bli stark eller jag ska komma i form eller vad fan det är. Det låter helt omöjligt. Ja, det låter helt omöjligt. Och så ska du träna 3-4 gånger. 3 timmar per pass. Det går ju inte. Nej, så. Den stora massan behöver verkligen inte. Nej, precis. Utan då är det bättre att slunga ut att försöka och köra ett fokuserat träningspass istället. Var lite tidseffektiv och maximera arbetet som sker under passet. Kom igång, håll fokus och kom iväg sen och kom hem och få i dig lite mat. Precis. Det är väl ungefär det vi ville säga med det här lilla ämnet. Så dagens rant. Ja, nu har vi betat av det, så att vi klipper här och så
sticker vi iväg och tränar. Ja, tack. Hej.